Ja, tack det här. Jag, Jutta och Mats ska alltså då berätta om vårt projekt som heter Minoritetsvälfärd och reproduktion och som har kort titeln MOR, där vi studerar arbete för den finlandssvenska befolkningens välfärd och reproduktion under andra hälften av 1900-talet. Vi jobbar alla som forskare vid Åbo Akademi. Jag och Mats är historiker, Jutta är sociolog. Men att det här är då, eller det här är nog ett tvärvetenskapligt ämne, men det är placerat vid ämne historia. Inspirationen till det här projektet så kom egentligen från arbete med tidigare projekt. Då vi gick igenom en stor mängd av finlandssvenska dagstidningar. Och om man studerar de här dagstidningarna egentligen från slutet av 1800-talet ända fram till dagens tider, så kommer man att se en väldigt stor mängd av alarmistiska profetior av, om finlandssvenskhetens och det svenska språkets snara undergång. Men under olika tider så har de här profetiorna kanske då fokuserat sig på lite olika tider. Tidningsrubrikerna från efterkrigstiden som ofta har karakteriserats, eller den här tiden har ofta karakteriserats då som en tid av språkfred, eller en tid då Finland var som finskast, som Henrik Meinander till exempel säger. Så under den här tiden så fokuserar de på väldigt specifika frågor. En sak som engagerar är till exempel den svenskspråkiga befolkningens emigration till Sverige, eller flykt till Sverige för att hitta arbete och det här en högre levnadsstandard. En annan sak som engagerar är finlandssvenskarnas låga nativitet jämfört med det här, den finskspråkiga befolkningen. Ytterligare en sak så är så kallade blandäktenskap, alltså äktenskap mellan svensk och finskspråkiga, som man ser att kommer att leda till förfinskning. Och sen avslutningsvis också hur den finlandssvenska befolkningen ska gagnas eller få hjälp av den framväxande välfärdsstaten, hur välfärd och vård ska det här förses för svenskspråkiga. Och hur man då sen försökt lösa de här problemen så studerar vi alltså i MOR-projektet som en finansiering av SLS och Svenska kulturfonden pågår vid Åbo Akademi 2023 till 2026. Och tillsammans så studerar alltså jag, Jutta och Mats kopplingen mellan minoritetsnationalism, välfärd och kategorierna genus, funktionsvariation och barndom i arbete för finlandssvenska, den finlandssvenska befolkningens hälsa och framtid under andra hälften av 1900-talet. Och vi gör det här genom att främst fokusera på arbete inom vissa finlandssvenska organisationer. Folkhälsan studeras av både mig och Jutta. Mats fokuserar på Svenska befolkningsförbundet. Och jag studerar också Kårkulla samkommun. Men förutom de här organisationerna så ser vi också på olika experter som jobbar i anslutning till organisationerna, men också individuellt och som fokuserar på det sociala området. I det här föredraget idag så kommer vi att berätta utgående från våra olika delprojekt om de olika sätt som man försökte då stävja den så kallade finlandssvenska befolkningskrisen efter andra världskriget. Och hur det här arbetet i en allt högre grad kanaliserades genom professionellt välfärdsarbete som byggde på forskning och expertkunnande. Vi börjar med Mats, om det kanske inte så där jättevälkända Svenska befolkningsförbundet och frågan om blandäktenskap. Varsågod. Tack Hanna. Jag ska handla ju också blandäktenskap, ett tema här, men
Ja. Så Svenska befolkningsförbundet i Finland, är det en bekant organisation? Har någon hört talas om den? Nej. No. Den organisationen grundades när man inom Folktinget började upptäcka då vad jag kallar en kris i den finlandssvenska befolkningsfrågan, som då här illustreras med en tabell som jag har knyckt från Jan Saarelas Finlandssvenskarna 2021, en statistisk rapport utgiven av Folktinget. Och dylika rapporter har ju varit återkommande och ställa till debatt i den finlandssvenska offentligheten sen 40-talet. Men kanske inte längre med samma engagemang som tidigare. Här ser ni då fram till 1960, men det här viktiga här är ju då att 1940 sjunker andelen svenskspråkiga under 10%. Nu är vi väl närmare 5. Men ja. Så. Svenska befolkningsförbundet i Finland grundas då 1942 i princip i eller genom Folktinget, som sammankallades på grund av vad jag kallar Karelakrisen. Alltså den här stora oron inom det finlandssvenska etablissemanget om att internflyktingarna från Karelen skulle bosättas inom det svenska språkområdet och därmed förfinska det. Så det var då En kamp om den svenska jorden, som en utkommen bok om det här också heter. Men i samband med att man funderar på att hålla karelarna borta, för det var det man försökte, med alla tillbudstående demokratiska medel, även ibland kanske lite icke-demokratiska medel lokalt, så komma på tanken att då hade just Väestöliitto grundats, alltså befolkningsförbundet, och man tyckte att det kanske skulle vara på sin plats att också finlandssvenskarna hade sin motsvarighet till Väestöliitto. Vi har ju, som ni kanske vet, ofta då parallella organisationer. Ja, men här när det gäller Svenska befolkningsförbundet så såg man redan när det grundades större orostecken på himlen än på finskt håll, eftersom då de finlandssvenska siffrorna såg sämre ut. No. Och man engagerar vetenskapsmän, Harry Federley, Gunnar Modén, Gunnar Fogstedt. Federley var ju då läkare och stark man inom folkhälsan, rashygieniker, rasbiolog också i vissa delar. Medan, och han var av den äldre skolan då, hörde till äldre generation. Han dog väl ganska kort efter att befolkningsförbundet kom igång 44. Naja. Så de tongivande experterna inom förbundet blev statistiker, demografer. Två Gunnar blir det plural. Gunnar Modén och Gunnar Fogstedt, framförallt då Fogstedt, som också blev doktor på den finlandssvenska befolkningsfrågan. Till att börja med var alla ledande personer inom förbundet män, men ganska snart kom det in en kvinna, Margareta Aminoff, en folkpartistisk prinsessa, dotter till en tidigare SFP-ordförande. Hon var väl litteraturvetare i grunden, men här fick hon då ett längre jobb som ombudsman för befolkningsförbundet. Och syftet var, jag citerar, att väcka finlandssvenska folkstam till insikt om befolkningsfrågans stora betydelse,
då för finlandssvenskarnas framtid, samt att agera befolkningspolitiskt, det vill säga föreslå och stödja åtgärder för, jag citerar, bibehållandet och förkovrandet av en stark och sund svensk, där mitt stavfel, sund svensk folkstam i Finland. Nu ska vi se. Ja. Och här har jag med mig lite källmaterial. Jag är i princip, eller formellt i början av min forskning. Men jag har ju varit intresserad av den här frågan länge. Och det här är Svenska befolkningsförbundets första, som de kallade själva, inom förbundet, propagandaskrift. Som skulle då delas ut, framförallt till unga finlandssvenskar. Vår folkstams öde. Här ringlar det sig spädbarn upp för kullen och kommer ner här som ihopkrupna åldringar. Ja. Och propaganda var verkligen vad det var. Här finns en, jag kommer lite närmare. Här finns en bild på vad som är rätt och fel. Jag vet om ni ser det, men kan skicka runt sen eller kan ni komma och kolla sen efter föredraget. Fel, så har vi en elegant dam med en liten hund. Det är fel. Det som är rätt, en mer alldaglig kvinna som knuffar på en barnvagn, det är rätt. Så att ni får, vad heter det, en känsla för den här, ja, propagandans karaktär. Jag ska också läsa lite ur den här. Jag är här nu då fortfarande i den här, vad vi kan kalla empirifasen, att jag gräver fram material. Jag citerar. En blivande mor är den mest representativa bland kvinnor. Hon är medborgaren som bär vårt folks framtid under sitt hjärta. I djupare mening är hon en långt uppbyggligare syn än de ständigt slanka fruar som håller sig med små lurviga lyxhundar hellre än med barn. Märk väl då att det ändå fruar, alltså de är gifta. Idag är det ju då, vad heter det, har vi en liknande tematik nog i media och så, men den är ju kanske inte etnifierad. Och det handlar ju mest då om ja, singelmän och singelkvinnor som inte hittar varandra överhuvudtaget. De högutbildade kvinnorna och de yrkesutbildade männen som inte bildar familjer. Idag alltså. Jag ska läsa ännu en sak härifrån som visar hur man tänkte att med, så att säga, jag visar på retoriken då. Denna broschyr, den första som Svenska befolkningsförbundet i Finland ger ut, avser främst att väcka vår svenska folkstam till insikt om den stora fara dess ringa återväxt innebär. De vidaste kretsar måste bli medvetna om, och det här nästa kommer nu i fetstil, om att denna fara är verklig, omedelbar och dödlig. Om denna skrift lyckas skrämma upp ett antal svenskar är dess författare helt belåten. Ja. Men ganska snart, det här är redan upptäckt, så lämnar man dylik propaganda bakom sig och gick in för en mer, vad ska vi säga, ett mjukare budskap. Författaren här också, Eklund, så han avled ganska kort efter kriget. Ja. Men det här var han redan inne på. Men ganska snabbt identifierar befolkningsförbundet då tre hot. Och det här gjordes vetenskapligt, framförallt då av Fogstedt, som gick igenom statistiken och kunde peka ut de här hotarna med siffror. Och födelse, på tal om siffror, ja, födelsesiffrorna för då svenskspråkiga par var lägre än för de finskspråkiga. Enligt Fogstedt berodde det här framförallt på att finlandssvenskarna är så koncentrerade i städer, där födelsetalen generellt sett är lägre. Ja. Och sen förstås emigrationen,
som började ta fart först i Österbotten efter kriget. Och sen fortsatte fram till 80-talet väl, ja. Som hög och som nu då igen, nu och då lyfts fram i pressen som ett problem. Men senaste artikeln jag läste om det här så var det inte ett problem. Så att, men just det här om det är ett problem eller hur problem överhuvudtaget skapas så är en av våra teoretiska ingångar till det här projektet. Problem konstrueras. Och det som nu då är mest aktuellt för min del men även för mina kollegors del är det som här illustreras med rubriken Förening för svenskhetens undergång. Och det är då alltså inte, när jag först såg den här rubriken tänkte jag att jaha, det är några övervintrade äktfinnar som har grundat någon förening, kanske 48. Och det tar man problem över då. Men det är alltså äktenskap mellan finskspråkiga och svenskspråkiga. Det är den föreningen som då kan leda till svenskhetens undergång. Och den här, och det här såg man först, tror jag, det lilla som jag nu har grävt fram, såg man först som ett resultat av språkfreden och förbrödringen under kriget alltså. Alltså, kampen mot Sovjetunionen fick finlandssvenska soldatpojkar att gifta sig med finska lottor och så vidare. För problemet var ju då främst på den manliga sidan. Det var männen som svek. De gifte sig med finskspråkiga flickor och brydde sig inte om att deras då barn blev, som de kallar, som det heter i materialet, finnar. Det är hela tiden den här frågan om den finska faran. Finnarna kör över oss. Ja, så här har vi som sagt så samlat material. Så jag hade delade åsikter om det så kallade blandäktenskapen. Blandäktenskapen ledde tidvis under de första efterkrigstidsdecennierna till ganska heta debatter i den finlandssvenska pressen. Och en av dem som aktivt tog del i de här debatterna var Carl J. Lundmark som var statsläkare i Hangö, en folkpartist. Och tidigare också en stor beundrare av Tredje riket. Men det här citatet som jag nu också tänker läsa för er, så det är alltså från en motion till Folktinget efter att Svenska befolkningsförbundets ledande personer, framförallt då Fogstedt och Aminoff, kommit fram till att man kan inte styra kärleken. Men det här tyckte då Lundmark att var en förkastlig inställning till den här blandäktenskapsfrågan. Ja. Så han skrev till Folktinget, det här är ett utdrag då, hans ganska långa motion. Folktinget var ju ett aktivt och väldigt intressant organ fortfarande under den här tiden. Som, måste jag säga, ganska understuderat. Nåja, detta faktum att huvudstadens unga svenska män i allt större antal grips av den stora kärleken till en finsk flicka är så mycket märkligare då det ingalunda råder brist på både livsdugliga och attraktiva svenska flickor i staden. Tvärtom. De svenska männen gör sålunda sitt val så att det är ett slag i ansiktet på den svenska kvinnan i vårt land och en uppenbar fara för vår svenska folkstam. Märkligt nog är att våra aktiva svenska kvinnoorganisationer ej ens brytt sig om detta faktum. Så kunde det låta på 50-talet. Ja, så för min del är forskningen nu då formellt på gång. Det vill säga att jag får betalt för att syssla med det här. Sen oktober 2023. Och jag kommer att kartlägga, beskriva Svenska befolkningsförbundet uppgång och fall som befolkningspolitisk aktör. Då med ett öga för hur man formulerar problemen, hur man bedriver sin så kallade propaganda. Och sen helt enkelt också, för det verkar som att
befolkningsförbundet, det fanns en drive kanske fram till 60-talet, men sen ja, så blev det mer, det blev en sån här, så som det ofta blir med ja, eller kan bli, det blev en slags zombie. Det här bara som jag tror, jag vet inte riktigt ännu. Och för tillfället då så har vi kommit igång med den här blandäktenskapsfrågan som i sig är väldigt spännande och stor. Det skulle kunna nästan vara ett eget projekt, bara om blandäktenskap, eller så kallade blandäktenskap. Själva ordet var ju också föremål för stor debatt. Kan man kalla det här för blandäktenskap? Och idag är tydligen ja, nu den korrekta termen tvåspråkiga äktenskap. Ja. Och jag har fått med Hanna och Jutta på att skriva nu en artikel om just blandäktenskapsfrågan, blandäktenskap som problem, till en finsk historievetenskaplig tidskrift. Så vi försöker få ut det här också. Det handlar ju mycket om då, alltså, kan ju vara intressant också för våra finskspråkiga kollegor med de här finska flickorna som lockar över de svenska männen och så vidare. Ja. Och den här forskningen har ju också en viss kanske dagsaktualitet, framförallt i dessa tider när ett stort regeringsparti oroar sig över just demografiska frågor. Men nu är det då de finskspråkiga som då kanske blir demografiskt överkörda av människor som kommer utifrån Finland och byter ut folket. Ja, så det var som är på gång för min del. Så nu går vi då till problembarn. Ja, tack också för min del för inbjudan. Trevligt. Min del har handlat om barnen och den här mentalhygieniska verksamheten. Men man sätter dig så ser vi det. Det går bra. Ja, står. Ser ni mig? Alltså ser ni det här? Ja. Och det här idag så har jag valt att presentera Margit Törnuds doktorsavhandling som handlar om barn som omhändertas. Och jag har kallat det här för problembarnets århundrade för att 1900-talet så en liksom ökad medvetenhet och rädsla för barn som på något sätt liksom var problematiska. Och i det här så indirekt, så fast jag inte idag kanske pratar så mycket om det, så handlar det också om hur man konstruerar det finlandssvenska barnet. Och det är relaterat till den här frågan om blandäktenskap till exempel. Att på vilket sätt så ska vi få de här barnen att bli då svenskspråkiga och inte bli finnar. Jag är liksom intresserad av vetenskapliga diskurser, eller hur vetenskapliga discipliner skapar kunskap om barn på olika sätt. Hur de skapar kunskap om reproduktion och moderskap och hur det är kopplat till klass och genus. Och Törnud kommer här nu då som ett exempel. Hon är en person som nog har blivit liksom ihågkommen snarast som Margit Niininen när hon då begick ett mord här i Vårbergsparken. Det går jag inte in på här nu, men det här, hon gjorde också ett väldigt stort arbete inom socialskydd och socialt arbete. Det var en av de första avhandlingarna inom ämnet socialt arbete. Och hon gav ut sin doktorsavhandling 1956 som hette Värnlösa barn i samhällets vård, en undersökning rörande värnlösa barn som omhändertagits för varaktig samhällsvård av Helsingfors stads barnskyddsnämnd. Och det var en stor undersökning. Hon hade 450 barn och unga personer i åldern 0-14 år som då hade blivit omhändertagna. Och hon gjorde då både en sån kvantitativ och kvalitativ undersökning av de här förhållandena som ledde till omhändertagande. Och omhändertagande under den här tiden som var kopplat till barnskyddslagen från 1936, som också kallades för omhändertagandelagen, för att den egentligen stipulerar olika regler för hur man skulle kunna omhänderta barn. Och Törnud utgår från barnskyddsverkets handlingar och
Och det är det här värnlöshet som jag ska förklara lite vad det här värnlöshet betyder. Och det som är intressant här så är just de här spänningarna mellan genus och klass. Och varifrån de här barnen kom. Kom de från staden och landsbygden. Också delvis då språk. Och därmed blandäktenskap nämns också i Törnuds avhandling. Och sen frågan om moderskap. Hur det här sociala arbetet, liksom vad gäller de här barnen, så vilken betydelse hade modern i det hela? Papporna är ju ganska så att säga osynliga i det hela. Men varför är det här intressant som ett fall? Socialstyrelsen kan ju betraktas som att det är någonting som skapar, det är inte bara praxis utan det skapar också kunskap om barn och barndom. Det reflekterar samtidigt sociala åtgärder, hur man går tillväga för att handskas med de här värnlösa barnen. Det belyser också en specifik tidsperiod efter krigstiden och vilka problem som fanns under den här tiden. Det kom också nya psykologiska teorier in i den här så att säga vetenskap-praxis-axeln. Det reflekterar då föreställningar förstås om barn och reproduktion. Och det erbjöd, det konstruerar inte bara problem utan det erbjöd också vissa lösningar. Efterkrigstiden var ju på många sätt en svår tid för familjer och barn. Det var dels kom det nya teorier om barn och barndom, men särskilt kan man säga att det blir mer också emotionella kopplingar till barn under 1900-talet. Barnet blir en liten människa som behöver vård och beskydd. Samtidigt så kommer det också rädslor om att barn kunde utvecklas i fel riktning. Barn kunde bli problematiska på olika sätt. Så egentligen så kan man säga att eller så som jag ser det, så, och som en sån här kontext, så kan man säga att tre så huvudsakliga kontexter till varför det uppkommer något sånt här som problembarn. Så handlar dels om de sociala problem, social oro som var efter krigen. Sen var det det här vetenskapliga intresse för barn, problematiska barn, nya barnexperter. Och sen det som man brukar tala om som social ingenjörskonst. Och de här alla tre är förstås sammankopplade. Under efterkrigstiden så var ju de här tunga krigsåren synliga i många familjer. Det var många män som hade stupat, pappor som var, om de inte hade stupat, de kom hem. De var kanske handikappade, skadade, psykiskt traumatiserade. Många tog till flaskan, många var tysta. Det var svårt för de här mödrarna att ta hand om barn. Synnerhet för de här änkorna eller frånskilda kvinnorna som då ensamma skulle ta hand om barnen, och det påverkar förstås de här barnen, och det var ofta förvärvsarbetande och ensamstående kvinnor som plockades upp av socialskyddet för att de var liksom hamnade lättare i den här problematiska situationen. När det andra så var det här vetenskapliga intresse för barn och då som jag sa det här socialt arbete. Mats Börjesson och Eva Palmblad kallar 1900-talet för problembarnets århundrade. Ni vet Ellen Key som pratar om barnets århundrade. Hon ville att 1900-talet skulle bli barnets århundrade. Men barnen skulle ha rättigheter. Barnen skulle ha. Men samtidigt under 1900-talet så uppkommer det också en mängd olika experter. Läkare, psykologer, socialarbetare. Som sinsemellan tvistar om den här rätten att definiera vad som är problematiskt med de här barnen. Och Börjesson och Palmblad så säger att välfärdsstaten, modernismen och välfärdsideologi skapar en rad sådana tekniker och normer som man kunde då definiera och liksom också att barnen blev på ett annat sätt, på ett nytt sätt intressanta. Och det här socialingenjörskonst är också kopplat, alltså det handlar om sociala, det handlar om beskattningar, det handlar om utbildningar, det handlar om olika från samhällets sida praktiker där man försöker då förändra och liksom förbättra situationen för de här barnen. Man brukar nämna den här Myrdalska boken, Krisbefolkningsfrågan, som ett sådant exempel för den sociala ingenjörskonsten. Men det är ju en tidigare tidsperiod.
Men alla barn var ju inte likadana. Barnskyddslagen gjorde uppskillnad mellan värnlösa barn å ena sidan och vanartiga barn. Och Törnud engagerade sig för de här värnlösa barnen som då oftast såg som på sätt och vis offer för sin situation. Det handlade om deras hemförhållanden som är besvärliga. Det var oftare flickor. De placerades också oftare i fosterhem. De adopterades oftare. Också flickor från arbetarklassen togs hellre emot i familjer. Medan de här vanartiga barnen, så det handlade om att de här barnen i sig själva var problematiska. Och därför pahantapaiset lapset var det på finska. Och de krävde då specialiserade anstalter, så kallade skyddsanstalter, uppfostringsanstalter, skolhem och så vidare. Och de här vanartiga barnens problematik, så det här tangeras det då kriminalpolitik, utbildningspolitik och familjepolitik i samband med särskilt med vanartiga barnen. Och tidigare forskning har visat att det var flickor oftare som man betraktade som värnlösa. Men sen finns det också forskning som visar att pojkar, äldre pojkar föredrogs ute på landsbygden som arbetskraft. De kunde arbeta så att barn tillskrevs olika värden. Att flickorna tillskrevs emotionella värden. De fick växa upp då i hem om de hade tur så att säga. Och mera arbetsrelaterade, att de här pojkarna skulle vara starka och kunde arbeta på gårdar och ute på landsbygden. Även om Törnuds avhandling, de flesta av hennes 450 barn så är pojkar. Men hon är särskilt intresserad av flickors värnlöshet och varför flickor hamnar i det här barnskyddets nätverk. Och det kopplar hon då till de här flickornas dels såna hormonala rubbningar som hon säger, alltså kroppen, menstruation, hormoner. Men sen kopplar hon det också till sexualitet och att flickor, vare sig de vill eller inte, ibland också vill de själva dras in i sådana här sexuella, halvsexuella relationer med pojkar och äldre män. Och det här var hon liksom bekymrad över. Och hon pratade om uppförande, rubbningar och sexuell missanpassning av de här unga flickorna. Det finns, forskningen har visat att det finns en lång tradition av att man kopplar arbetarklasskvinnor oftare ihop med sexualitet och kropp än medelklasskvinnor. Så att här är liksom den här klassaspekten central i hur man skriver de här flickorna. Och det handlar ju då ofta om flickor i, som sagt, i utsatta familjesituationer. Samma gäller arbetarmodern. Hon är också ett problem, eller hon är egentligen det största problemet kan man väl säga. Ansvaret och skulden för barnens missanpassning så placerades modern. Och det var hennes, det var egentligen huruvida hon kunde knyta an till sina barn eller inte som utgjorde grunden för omhändertagande. Det är många som menar att egentligen så handlade det inte så mycket om barnskydd under den här tiden. Det gjorde det förstås också, men det handlade hemskt mycket om hur man utvärderar de här mammorna och deras kompetens som mödrar. Och enligt Panu Pulma, en finsk historiker som har studerat barnskyddets historia, så han menar att barnskydd eftersträvar inte omhändertagande så länge som modern, uttryckligen modern, betraktades som lovande i sitt anknytningsbeteende. Och här kommer ju den här John Bowlby, ni känner till den, hans teorier om anknytning. Så det var sånt som man, som Törnud också var intresserad av. Och det är tydligt i Törnuds avhandling hur hon diskuterar moderns misslyckade roll som fostrare. Och det handlar också om att hon skriver också att patriarkatet håller på att falla samman. Männen har förlorat sin, familjen som institution har förlorat sitt värde. Industrialismen har gjort slut på familismen och så vidare. Hon skriver också skriver att större delen av socialvårdens mödrar är förvärvsarbetande kvinnor. Och förhållandet till barnen präglas härav.
Arbetet utom hemmet tvingar kvinnorna att acceptera en roll som är sakligare och mindre emotionellt betonad än den roll som är karaktäristisk för den hemmavarande modern. Förvärvsarbetande kvinnor tenderar att behandla sina barn som små vuxna och förväntar sig ansvar och disciplin av dem. Medan den i gammaldags meningen moderliga hemmahustrun, för henne är barnen alltid barn och hon är alltid självberedd att identifiera sig med dem. Citatslut. Och hon menar också att det finns studier som visar att de här barnen ofta blir missanpassade när de har mödrar som inte helt enkelt hinna med dem. Det uppkommer, och jag hoppas att jag inte pratar för länge, det uppkommer också en kategori som någonting som hon kallar för slumbarn. Och det är de här barnen som dras till gatorna, där mammorna inte mera är liksom, har koll på dem. Och ungdomar överlag under 50-talet så börjar betraktas mer som ett problem i samband med att man börjar söka, den ungdomskulturen växer fram, men också att ungdomarna söker sig till staden och hänger på gatorna. Och här är det ju ofta då pojkar som är kanske slumbarn, men också flickorna hänger där. Så här ser ni då, här är tonåringar. Det är lite suddig bild, men det är från Yles arkiv när det är, och sen är det här Wolfska, då satt de här som symbol för staden. Och jag och Hanna håller på att skriva en text nu om stad och landsbygd i förhållande till det här barnskyddet. Okej, okay. Men om varför är det här Törnud är intressant på det sättet, eller som jag gav nu några små exempel, så är att den här avhandlingen, som också kanske har blivit bortglömd, den bidrog till ny kunskap om barn som ansågs vara i behov av beskydd. Men det utvecklar också samtidigt det kommunala barnskyddet som ett slags sociopolitiskt system. Och de här idéerna om barns välfärd så formades allt mer av nya vetenskaper såsom samhällsvetenskaper, psykologi och pedagogik, också medicin. Samtidigt ledde den här expertkunskapen till nya typologier och kategoriseringar av barn. Det var de här flickorna som blev utpekade som en egen liten grupp, och sen de här slumbarnen som en egen grupp. Det här tyder ju allt på de här väldigt seglevade diskurser om genus och klass och mödrar ur de här lägre samhällsklasserna. Och den här kontexten som är diskuterad så handlar dels om den här fattigdomen efter efterkrigstiden. Urbanisering, industrialisering och den sociala oron kopplad till ett ökat vetenskapligt intresse för barn och barndom. Tack. Och det här, förutom då de värnlösa och vanartiga barnen som Jutta pratar här om, så efter andra världskriget så ökar också intresse för sinnesslöa och invalidiserade barn, för att tala då med den tidens begrepp. Och det är det som är föremål för min delstudie inom mordprojektet. Det här, efter andra världskriget så kan man på flera fronter se en kursändring gällande samhällets förhållningssätt till personer, eller då framförallt kanske barn, med olika typer av psykiska och fysiska funktionsnedsättningar. Medan dessa personer så under första hälften av 1900-talet antingen hade varit föremål för olika typer av välgörenhet eller liksom filantropiska organisationer, eller sen om man tänker på personer med psykiska funktionsnedsättningar sedde som ett hot som man på olika sätt skulle försöka hindra. Så ändrar den här synsättet efter andra världskriget. En orsak till det här är såklart kriget. Realiteten med att Finland plötsligt har närmare 100 000 permanent invalidiserade forna soldater, så engagerar ett väldigt så här snabbt arbete för att få till stånd lagar som kommer att garantera vård och utbildning för personer med fysiska funktionsnedsättningar.
Men det är också under den här tiden arbete sen för det här lagar för personer med psykiska funktionsnedsättningar. Också olika det här finlandssvenska organisationer gör en kursändring efter andra världskriget. Till exempel Folkhälsan, vår största folkhälsoorganisation. Så när den grundas 1921 så är syfte att jobba preventivt. Alltså man jobbar med personer som är födda friska och utan då sjukdom eller olika former av handikapp. För att det här hindra att de ska, att deras hälsa ska försämras. Efter andra världskriget så börjar man stegvis arbeta också med olika typer av funktionsnedsättningar. Och det här arbetet riktas framförallt till barn. Nu nämner jag oftast, eller ganska ofta här i den här föreläsningen, psykisk och fysisk funktionsnedsättning som en, vad ska jag säga, klumpkategori. Men att under efterkrigstiden eller under stor del av 1900-talet så är det väldigt viktigt för samtida experter och också för olika intresseorganisationer att poängtera att det här är två helt vitt skilda grupper och de har ingenting med varandra att göra. Och därför är det också just de här olika lagarna 1946 och 1958 som skapas för dem, för att man vill poängtera just de olika typerna av vård och det här assistans som de behöver. Och man kan kanske lite så där grovt karikerat tala om en hierarki bland funktionsnedsättningarna. Överst i den här hierarkin så har vi krigsinvalider och personer som har invalidiserats senare i livet genom olycka eller vissa typer av sjukdomar. De här personerna har ju fötts friska med liksom goda genetiska anlag. Och speciellt gällande krigsinvaliderna så hörde de ju till de absolut bästa i det här samhället. Unga, friska män som också då det här var en vital del av, eller borde ha varit en vital del av det här arbetskåren i landet. Lite lägre ner så kan vi se så kallade sinneshandikappade, alltså då främst döva och blinda. Och sen personer med olika typer av medfödd invaliditet, till exempel CP-skador. Och trots att deras funktionsnedsättning oftast var medfödd så kunde man genom olika former av framförallt utbildning men också olika typer av vård göra dem en del av arbetskraften eller en del av samhället. Längst ner sen då så är det sinnesslöja. En orsak till också varför det är så viktigt för andra grupper att göra en distansering från sinneslöhet är för det att i, vad ska vi säga, folkmun eller vad ska vi folklig tro så har man ofta trott att personer med till exempel CP-skada eller personer som är döva också har någonting fel med intelligensen, men så är det ju inte. Så där finns det också en orsak till varför intressegrupperna vill göra en markering. I samtidens litteratur så gör man också en väldigt klar gruppering av personer med sinneslöhet. Vi har för det första debiler som har en intelligenskvot jämförbar med 9-12-åringar. Sen är det då imbeciller som är som 6-9-åringar och lägst ner är det idioter som är 0-6-åringar. Och det låter ju hemskt att se det liksom så här svart på vitt och också för mig att säga begreppet till exempel idiot. Men just i tidens litteratur så är de här kategorierna väldigt viktiga att kunna visa på olika vårdbehov för olika personer eller framförallt barn. Medan till exempel debiler klarar sig med det här anpassad undervisning i hjälpskolor så ansågs idioterna endast höra hemma på anstalterna. Och anstalterna, eller det här nätverket av det här sinneslöanstalter ökar ganska kraftigt i och med sinneslö
vårdslagen 1958, och då kommer också Kårkulla i Pargaslands kommun, som är den finlandssvenska eller svenskspråkiga anstalten. Trots nu just de här ganska grova kategorierna så finns det också en liksom medvetenhet om att de är kanske inte alltid så lätta att kategorisera efter. Att gränserna mellan olika personer är flytande. Då kan man ju fråga sig att är faktiskt invalid- och sinneslövården en finlandssvensk fråga? Det är ju inte så att den ena språkgruppen skulle uppvisa mera personer med antingen fysisk eller psykisk funktionsnedsättning. Men genom att det här lyfta fram de här frågorna så kunde efterkrigstidens experter visa hur svårt det var att erbjuda den finlandssvenska minoriteten jämlik vård med finsktalande. Och det fanns flera olika orsaker till den här problematiken. Dels så utgjorde helt enkelt Svensk-Finlands geografiska utseende, eller vad ska vi säga, geografiproblemet. Det handlar om ett vittsprätt område där avstånden var väldigt stora. Och problemet var ju också det att de här olika typerna av grupper som jag till exempel visade på det tidigare slide så kunde ha helt vitt skilda behov. Det var inte så att ens nödvändigtvis för ett dövt barn och ett hörselskadat barn så kunde man erbjuda likadan vård, utan de kunde behöva helt olika typer av former av utbildning till exempel. Det här är också just den här fragmentiseringen och den här geografiska utspriddheten så gjorde just sen då det att det blev, eller det blir fortfarande idag, nästan omöjligt att ge jämlik vård och service till svenskspråkiga personer som till finskspråkiga. Ofta måste man resa väldigt långt, ibland till och med till Sverige. I det material som jag till exempel går igenom så har jag hittat också flera exempel på språkbyte. När till exempel man får ett barn med funktionsnedsättning för att man antingen uppmanas till det av läkarkåren för att den vården som finns till buds för svenskspråkiga är helt, eller existerar inte överhuvudtaget, eller att man själv aktivt väljer det här språkbytet för att man ser att ens barn kommer att ha bättre chanser att leva ett liv på finska. De personerna som engagerar sig i sinneslövården och invalidvården så lyfte då som sagt fram den här frågan för att peka på hur viktigt det var med en jämlik socialskydd för alla, hela den finlandssvenska befolkningen. Till exempel Margit Törnud som Jutta pratade om, som var en person som är väldigt, väldigt aktivt arbetar för sinneslövården. Och det här kunde till exempel enligt henne hindra emigration till Sverige om det här familjerna kände sig trygga att de skulle få liksom den här heltäckande socialskyddet. Men de framhöll också att det svenska språket var av stor vikt. Som jag nämnde med de här språkbytena så det här behövdes svenska språket såklart för att nå det barn eller den personen som hade handikapp, alltså fysiskt eller psykiska funktionsnedsättningar, men också som en länk till familjerna för att bygga ett förtroende. Och före vi slutar här så det här vill jag också tala lite om eugenik eller rashygien, för att det är svårt att tala om sinneslöhet eller då det intellektuella funktionsnedsättning som vi säger idag utan att nämna den här frågan.
Eugenik är alltså då olika medel för att förbättra det genetiska arvet bland befolkningen. Och tidigare forskning så har väldigt starkt lyft fram finlandssvenskarnas roll i främjande av olika former av eugenik. Både positiv eugenik som på ett uppmuntrande sätt skulle belöna goda genetiska arvsanlag. Mest känd så är folkhälsans moderskapspremieringar under mellankrigstiden som var då det här pris man gav till mödrar som har fött genetiskt sunda och friska barn. Sen talar man också om negativ eugenik, alltså speciellt i form av steriliseringar och steriliseringslagar. Finland till exempel införde en steriliseringslag 1935 som gav möjlighet till steriliseringar av inom citationstecken idioter, imbeciller och mentalt sjuka också utan deras samtycke. Flera av dem som var med och arbetade för de här lagarna så var svenskspråkiga och framförallt Harry Federley som Mats nämnde. Och trots att just den här olika typer av positiv eugenik började försvinna efter andra världskriget så ökade faktiskt steriliseringar på grund av eugeniska grunder för att det här 1950 så förnyades den här lagen och då ökade antalet steriliseringar ganska mycket. Om vi tänker på hur steriliseringarna sen omsattes i praktiken så kanske de inte nödvändigtvis då var finlandssvenska frågor. Överlag så var svenskspråkiga kommuner klart mindre intresserade av att genomföra steriliseringar på grund av eugeniska grunder. Och till exempel så kunde man i slutet av 1950-talet konstatera att inte en endaste sterilisering hade genomförts på Åland. Och det här så har då kommit fram i en doktorsavhandling av läkaren C.A. Borgström och det var en sak som skapade stor debatt också i finlandssvenska pressen. För han ville starkt föra fram att vi behövde i Finland en uppryckning och speciellt då i svensk Finland. För att inse att steriliseringen var det absolut bästa medlet för att bekämpa så kallad oligofreni, alltså den medicinska termen för lågintelligens. C.A. Borgströms skriverier så väckte stor debatt, speciellt på Nya Argus-sidor. Och man kan se det här som en, lite som en vattendelare. Mellan dem som likt Borgström trodde att man kunde faktiskt utrota oligofreni genom steriliseringar. Och personer som till exempel Margit Törnud, som var den som starkast gick då i svar mot honom, som trodde att vård och utbildning var vägen framåt för att behandla personer med psykisk funktionsnedsättning. Vinnande ur striden så kan man ju onekligen säga att Törnud gick, och man ser i alla fall ur ett sånt långt perspektiv. Och hon sammanfattar Borgströms ståndpunkt så här. Att Dr. Borgström blåste jakthornet samtidigt som man i andra länder håller på att avblåsa jakten, det vill säga ger steriliseringsåtgärderna den begränsade uppgift som tillkommer dem inom ramen för sinneslövården, är beklagligt. Ty landets sinneslövård vore verkligen betjänt av en uppryckning av ett helt annat slag än den som Dr. Borgström efterlyser. Det skulle ändå gå ungefär 10 år före de här steriliseringslagarna skrevs om så att eugenik inte mera var en del av dem. Om vi jämför lite med det som Mats till exempel visar på när han talar om sitt delprojekt, att man kan se vissa paralleller till dagens samhälle i det här dagens dagspress och hur vissa människor argumenterar, så skulle jag säga att mitt fall är sen igen
nästan tvärtom, att det sättet man argumenterar och diskuterar så är så radikalt annorlunda hur man det här diskuterar idag när man pratar om personer med i alla fall intellektuella funktionsnedsättningar, även om just genetik är en fråga som fortfarande är aktuell på olika sätt, men det kan vi tala om någon annan gång. Jag tror att vi slutar här och får ta diskussionen efter.